Ett kärt återseende här i Borlänge ishall när Mattias Nilsson är tillbaka i hallen här och match mot Övik och det blir seger med 6-1. Mattias, först och främst grattis till dagens seger. Tack så mycket. Ja, härligt att se dig här igen efter ett par år sedan du var här sist och var utlånad och nu utlånad från Leksand igen. Och det blev en pangstart, måla sist och en tennisseger här. Ja, det var skönt. Det är skönt att vara spel igen. Det har varit rätt länge utan, så att sen var skönt för jag mål också. Det är alltid skönt och skönt med 3 poäng. Det var ingen snack om matchen tycker jag. Det var ett lag på banan ute, så att... Ja, du har ju varit skadad och fått rehabba lite igen och blivit utlånad här till Borlänge de här 3 matcherna som är den här veckan. Hur är det att vara i form igen eller vara igång igen helt enkelt? Ja, det är självklart jävligt skönt. Det har varit ganska lång tid. Först tog det väl 2-3 veckor sedan. Skulle jag spela igen då, men sen slog jag upp skalan igen och sen gick det väl, ja, det har gått totalt 3 månader tror jag. Så det har varit ganska mycket påfrestande psykiskt och mycket rehab, så man har ju lite att ta igen, så att det är skönt att få istid här nu i Borlänge. Ja, hur var det att köra första matchen här? Ja, det var skönt. Det var ju så likt sen 4 år sedan, så att, men det var skönt att komma in i det och det är bra killar i laget, så att det känner jag ganska många av dem sen tidigare sen jag var här sist och så att ja, det var skönt. Ja, matchen idag då, det var en bra öppning första halvan där 2-0. Sen så kom de in i matchen lite grann. Ja, jag tycker vi börjar tumma lite på slarva lite helt enkelt, tappa puckar på fel ställen och på linjerna och, men när vi håller oss till vårt spel så tycker jag då har vi bra kontroll på det, men de var lite giftiga i sin omställning när vi tappade lite för mycket puck där i första, men sen tyckte vi bättre andra tredje, var inte lika mycket pucktapp och rakare spel. Ja, det var som du sa, det var nästan ett lag på banan här i de 2 sista perioderna. Ja, det tycker jag. Det märks att vi var klart mycket större än de, större starkare och bättre fart framförallt. Så att de hade svårt att hänga med oss, det kändes som. Ja, andra raka segern här mot Övik och nu blir det en liten roadtrip i helgen. Tuffa bataljer, Skövde och Mariestad borta. Vad tror du om de matcherna? Ja, det är svårt att säga. Jag har inte sett så mycket av serien så då, men jag tror det är 2 bra lag och de ligger väl toppen båda 2, så att det blir några tuffa matcher att komma ner dit och det blir kul att se en ny ishall också. De har aldrig varit förut, så att det blir lite nytt. Ja, grattis till dagens seger och kul att se dig. Tack. Ja, Nils, det blir en tennisseger här hemma mot Övik. 6-1. 2 mål från din klubba idag. Det var väl en härlig seger? Ja, absolut. Vi visar återigen att vi är bra på att göra mål och vi är för hela matchen idag också, så det är ingen snack. Nej, det var en bra start. Du får göra både 1-0 och 2-0 där och har en 2-1-ledning inför andra och sen så gasar ni bara ifrån sen. Ja, nej, jag har väl haft lite stolpe ut de här 4-5 senaste matcherna, men idag vill det sig väl och då det är skönt att få sätta 2. Ja, det var skönt också med 2 lite större segrar här i ryggen, även om det är mot ett Övik som inte hittills har tagit någon poäng. För det kanske blir lite tuffare nu i helgen när det är Skövde och Mariestad borta. Ja, det syns väl att Övik saknar självförtroende i sitt spel. Så det kommer bli tuffare. Mariestad och Skövde har ju gått ganska bra också, så det brukar vara tuffa matcher mot dem. Så... Nej, vi får ladda batterierna till det där så kör vi. Om man tittar i grundserien så har ni ju 2 raka bortasegrar tror jag mot just de lagen. Är det en god känsla att ha också nu när ni åker ner i helgen? Ja, jo men absolut. Det är bra att ha ryggen och veta att det går att vinna nere där. Så. Men samtidigt får vi inte fuska med något utan vi spelar vårt spel och då är vi bra. Och då räcker det långt. Vad blir viktigast för er att fortsätta med de här segrarna inför helgens matcher? Ja, men åka mycket skridskor, snabba pass och ta oss in på kassen.